har du en examination där studenterna ska jobba i flera steg och där stegen ska genomföras i en viss ordning. Kanske är det till och med så att det är olika verktyg i Canvas som ska användas för de olika stegen. Det här går att bygga genom att använda inställningarna för krav i modul. Lägg märke till att jag gör det här i en testkurs. Och så tycker jag att du också ska göra. Och det här beror på att jag kommer att vilja testa det här som student sen. Och då är det mycket bättre att göra det i en testkurs innan jag har gjort några tidsinställningar. I mitt exempel har jag 4 delar. En instruktion, ett självrättande quiz, ett lärarbedömt quiz med fritextsvar och en inlämningsuppgift. Men det här kunde egentligen ha varit vilka Canvas-aktiviteter som helst. Exempelvis hade det kunnat ligga en diskussion för avslutande reflektioner till sist. En diskussion som inte ska vara tillgänglig förrän studenten har lämnat in sin uppgift. Det är mycket viktigt att delarna ligger i rätt ordning i modulen. Och om något behöver flyttas så tar du i de 8 prickarna framför och sen kan du bara dra det till rätt plats. Och inställningarna du behöver, de hittar du genom att klicka på de 3 prickarna i modulens rubrik och välja redigera. Det du letar efter här, det är att få lov att ställa in krav. Och i det här fallet är det ju också så att jag vill att studenterna ska ta sig igenom kraven i ordningsföljd. Och sen är det bara att titta på en sak i taget. Instruktionen. Där vill jag helt enkelt att studenterna ska visa det objektet, det vill säga öppna det. Och då hoppas jag att de läser det också. Sen vill jag ha ett krav för den självrättande delen. Det är den. Och i det fallet så vill jag faktiskt att de ska ha 3 av 4 rätt minst. Så jag väljer lägsta poäng, 3 poäng. Och jag har ställt in den här så att man kan göra den om och om igen. Så att då får man göra den flera gånger ifall det inte funkar första gången. Sen här nästa del, det är fritextfrågorna. Och i det fallet så kan jag ju inte sätta någon lägsta poäng eftersom att den är lärarrättad. Utan istället så ställer jag in att studenterna ska lämna in. Då är de klara med den delen. Och sen behöver det egentligen inte ställas något villkor för den sista delen. Men jag gör det ändå för ordningens skull. Och då är det inlämningsuppgiften som är del 3. Och där vill jag också att studenterna ska ha lämnat in uppgiften. Och sen sparar jag de här inställningarna. Och klickar fortsätt. Och nu är det dags att testa som student. Och det här är superviktigt. Glöm inte detta steget. Jag går upp och klickar på visa som student. Och det allra första jag ser nu är att trots att modulen är fullt tillgänglig och publicerad så är det enbart instruktionssidan som är tillgänglig. Precis som jag ville, man ska vara tvungen att läsa instruktionerna först. Och för varje del så står det också med små bokstäver vilka krav som gäller för att den delen ska anses som avklarad. Studenten måste alltså nu visa instruktionerna för att komma vidare. Där är de visade. Och då går det bra att gå vidare till nästa del. Men om studenten försöker gå ett steg till, då är det stopp. Och då står det här att följande krav måste uppfyllas innan den här sidan låses upp. Del 1 måste ha fått minst 3 poäng. Så det är bara att gå tillbaka och göra quizet. Som tur var gjorde jag det väldigt enkelt. Och lämna in quiz. Över 3 poäng rätt, så nu ska det gå bra att gå vidare. Eftersom det här quizet med fritextfrågor ska vara lärarrättat så ställde jag ju in att det enda som krävs för det är att man har lämnat in det. Så jag skulle ju kunna testa det också genom att ta quizet och bara skriva bladablutt, bladablutt. Men istället så vill jag gå tillbaka till startsidan och visa dig hur det ser ut i modulen just nu. Kommer du ihåg hur det såg ut förut och ser du förändringen? Nu finns det en grön bock på de krav som redan är avklarade. Så på det här viset kan studenten själv få en överblick över hur långt studenten har hunnit bland kraven. Och nu är det så att det går att öppna del 2, men det går fortfarande inte att öppna del 3 eftersom att del 2 inte är inlämnad. Skulle det vara så att du behöver göra några förändringar och sen behöver testa igen,
så är det bara att klicka på Återställ student. Då raderar Canvas allt du gjort som teststudent och det är bara att börja om igen. Men jag känner mig nöjd med testerna så här långt så jag tar och lämnar studentens vy. Och nu är det dags att ställa in de datum som ska gälla. Och det är lätt att göra direkt från modulen. Klicka på de tre prickarna för respektive del och välj tilldela till så du får upp sidomenyn och kan ställa in datumen. När detta är klart så kommer det ju inte längre att gå att testa som student eftersom teststudenten bara kommer att mötas av att uppgifterna inte är tillgängliga ännu. Men i fullständig trygghet kan du nu gå till de tre prickarna i modulens rubrik igen och så kan du välja kopiera till och skriva in den kurs där du ska använda den här modulen. Och sätta igång kopieringen. Ett sista litet trick. Om du senare vill använda samma modul i din testkurs för att göra en omtenta så vet du nog att det kan ställa till med stora problem eftersom att det är risk att quizet får samma ID-nummer och därmed skriver över tidigare quiz. Det här kan du lösa ganska enkelt genom att i modulen välja att dela den till Canvas Commons, dela den med dig själv och sen importera den. För då kommer du att få nya ID-nummer. Lycka till!